Jag heter Johannes Backunke och jag kommer ursprungligen ifrån Jämtland, där jag är uppvuxen av min tyska Bach-älskande far, vars definition av fredagsmys var att spela Bach för alla barnen när vi satt med varsin varm smörgås och varsin glas pommack i handen. Och sen, så rent musikaliskt då, så bodde jag mellan min syrras och min brorsas rum. Och min brorsa spelade Kiss och min syrra spelade ABBA. Och jag bodde i mitten där. Så jag fick båda bitarna. Och sen så flyttade min bror till England under punken. Och så kom han fram med massa skivor. Och då liksom frälste mig och uppfostrade mig i punkmusiken. Det var ju en kille som ringde och jagade mig och ville att jag skulle vara med. Och då sa jag väl, ja men är det rätt låt så kan jag väl absolut vara med. Och vi jagade låtar, jag fick en massa låtar också som var bra men som kanske inte passade mig. Så då var det väl mer att, nej men, går man inte igång på låten då ska man inte göra det. Men så dagen innan deadline så fick jag höra på min mobiltelefon en inspelning med en annan mobiltelefon som skickades som fil då. Någon som sitter vid piano och bara nynnar sådär. Och den gick jag igång på en gång. Och så, men gud, här har vi den. Det var liksom rätt harmonier och rätt blandning. Rätt stuk på låten så. Ja, den är ju någonstans i så här, lite så här 70-tals rockballad. Den börjar väldigt skört och innerligt för att sen stiga till bombastiska höjder. Ja. Och det handlar om en man som går tillbaka till sin älskade och vill ha henne åter. Jag tror inte folk förväntar sig samma låt av som Agnes låt, men jag blir inte förvånad över att det är samma låtskrivare som har skrivit min låt som har skrivit Agnes låt, för den är ruggigt bra. Jag utgår ju mycket från mig själv. Så där, och vill förmedla det den texten säger. Och det kommer jag göra på Melodifestivalen också. Utgå från mig själv. Mina egna erfarenheter och minnen och drömmar. Och förmedla den texten då som jag inte får referera till just nu. Vad jag har nytta av det är att jag har stått på scenen. Men det har väl de flesta gjort som är med i Melodifestivalen. Men jag har ju bara fått jättefina reaktioner av alla. Och de som inte har de fina reaktionerna, de är fina, de har inte säga någonting. De säger ingenting.